Jag heter Linus Pettersson och spelar back och kom till AIK nu före sommaren. Och jag hoppas på en bra säsong för oss som lag och för mig som spelare också. Ja, du kommer till oss från Spånga. När började du spela ishockey där? Ja, i Spånga började jag i hockeyskolan ungefär när jag var 5-6 år. Och sen dess har jag spelat i Spånga, men nu kände jag att det var dags för nya utmaningar i AIK. Ja, mina starka sidor är att jag är både bra i offensiven och defensiven. Ja. Så, och sen är jag ganska bra skridskåkare. Du blev skadad och spelar inte med laget idag på eftermiddagsträning. Vad hände? Ja, jag ramlade på svanskotan i fredags. Och sen dess har jag inte kunnat köra för fullt. Men jag hoppas kunna köra i eftermiddag. Ja, jättebra. Välkommen till laget och tack så mycket. Ja, tack så mycket.